vi testa idag, killar? Påskgodis! Påskgodis, ja. Ja, vi tänkte testa massa olika påskgodis här. Ska du börja? Vilken vill du testa först? De. Vi ska alltså testa Cadbury Caramel. Ska du öppna det då? Mm. Och det är alltså ett chokladägg med massa karamell i. Ska du ta en tugga bara då? Får smaka också? Oj! Vad giggigt! Vad tyckte du om det? Var den god? Mm. Vad tyckte du, Koppel? Tummen upp! Mm. Ja, jag tycker det blir lite väl mycket. Men ville du ta nästa deget? Mm. Ja. Lindor Salted Caramel. Mm. Mm. Vad är sådant? Ser jag med tusen i det? Det ser ut som karamell. Tyckte du om deget då, killar? Tummen upp. Tummen upp? Ja, typ mitt emellan. Jag tyckte det här var godare. Då är det mamma ska du välja. Och jag tar Aero Mini Eggs med pepparmint. Det här, killar, det är alltså ägg med mint. Mintchoklad. Ja, mintchoklad. Vilket ägg vi har stöttat. Ja, det är ju ägghögtid. Så vi får ett varsitt. Litet ägg med grönt och brunt. Som är enligt hur? En dyr. Mm, det här var jättegott. Vad tyckte du, Koppare? Tummen ner. Ja. Var det inget gott? Nej. Oh, jag tycker det var jättegott. Det är ju så här luftig choklad också. Men min kanske inte är barnsfavorit. Ja, nu är det din tur. Vilken vill du ha nu? Det! Fusillade! Polly Påsk. Polly Påsk innehåller smaker av påskmust, citronmaräng och påsktoffee. Jag tar en bruna. Ja, det tror jag är påskmaräng. Vad tyckte du om den? Det här. Jag tyckte den var god. Jag vill göra en sån här nu. Och det här smakar till. Var den också mer? Jag tycker att den är ljusbrun. Den är också ljusbrun. Det var någon påsktoffee. Den får du med. Nu ska jag prova mörkbrun. Det kanske är påskmusten då? Nej. Tummen ner. Okej, då är det din tur att välja, Koppe. Vilken väljer du då? Jag har redan fast den. Mm. Ah. Marabou Oreo Eggs. Alltså. Vad är det här? Oreo-kräm. Jättefluffigt. Jag så. Tummen upp. För mig var det faktiskt tummen mitt emellan. Ja, jag tar väl den här då. Det kanske också är lite vuxengodis så. Galaxy Enchanted Eggs. De här äggen, killar, de är liksom lite godiga. Det är liksom lite rosé-guld på dem. 1, 2, 3. Hur var det där? Det var bara hårt rakt igenom. Men sen är det små karamellkrispbitar i. Mm. Var det gott? Tummen mittemellan. Ja, jag tycker faktiskt också tummen mittemellan. Nej, jag med dig. Och är det din tur? Vilken vill du prova nu då, Cruz? Den! Cadbury Hot Cross Bun. Vet du vad det är i? Russin Crispies och kanel. En liten varsin bit. Och en liten bit till mamma. Kan jag få se vad jag tyckte? Mm. Tummen ner! Smakar mycket kanel. Den får tummen ner mig också. Tummen också ner. Oh, vad väljer du då? Jag tog det fläckan. Den! Cloetta påsku! La. Kolla vad gudiga! Var den god? Jag ska äta det tummen. Okej, vad tyckte du om den då? Tummen upp. Tummen! Alltså, jag älskar sån skum. Och jag älskar. Paris Orange Mini X. De var orangea. Fan, och lite gröna. Och gröna var de väl inte? Mm. Man vänder på dem ser det ut som ordet om man skulle ha grönt här. Mm. Det ser ut som en fyrkant. Som en fyrkant. Och man tar sig då typ där. Nej, tummen är god. Inte då. Inte god. Jag tycker tummen upp. Sen, Cadbury Mini X. Men så här. Jag tar gult. Men jag tar så. Nej, jag tror inte de ska vara så. Det spelar ingen roll. De ska vara sådär. Men de ser ut som så här som jag provade. Nej, ner. Vad tyckte du då, Koppare? Mitt emellan. Ja, jag tycker också mitt emellan. Jag tycker inte om det är för mycket mjölkchoklad. Morötterna! Lint chocolate carrots. Det är liksom som en liten klubba. Eller paraply, ja. En chokladklubba. Det ser ut som ett paraply. Ja, som ett paraply. Som man äter det.
Som man äter. Och man håller här. Mm. Smakar ju något? Smakar morot? Nej. Nej. När var du med ner mig? Ner. Tyckte du att du tummen ner? Varför då? Det var inte god. Ja, du tyckte om den i alla fall. Men det är för tummen ut. Det här är leksak alltså. Är det en leksak alltså? Det är inte en leksak. Okej. Okay. Det finns två stycken, så ni kan få en varsin. Mamma vet redan att de här tycker jag är jättegoda. Den hade jag gett tummen ut. Oh, oh my god! Titta på det här! Den är kul och den är kanin. Kolla här, en kanin som håller ett litet sött påskej. Ett, två, tre! Den var jättedå. 5000 miljarder tummar upp. Kinder Mini X. 3, 2, 1, kör! Nej, det var lite med det. Mm. Nu tar på tummen ner. Nej, jag tycker tummen upp. Det är dumt! Vad ställer du för frukt i choklad? Hey. Så. Alltså, jag säger mitt emellan. Jag säger tummen ner. Och jag står tummen ner. Smartis, Minix. Här var det massa olika färger. Ja, då äter vi då. 1, 2, 3. Mittemellan säger jag. Mittemellan säger jag. Mm. Och då säger jag jättemånga tummen ner. Jättemånga tummen ner. Var det ingen gott? Nej. Nej. Cadbury Derby Dye med miniägg. 1, 2, 3. Jag tar 1980 miljarder. Nej. Ner. Ja, alltså jag tycker om dime, men här blir det för mycket choklad för mig. Ja, det blir mitt emellan. Tummen ner. Tummen ner, varför då? Mm, det var för mycket choklad. Lindor, blanda dig. Krusen tog guld, vit choklad. Cooper, han tog den här som var blå, men det var mörk choklad. Men den röda var... djup choklad. Ja. Oj, den här får tummen upp. Det här får massa mer. Mums! Tummen ner! Jag gav... Jag ger tummen upp till mörk choklad och den vita chokladen. Aroma påskägg. Nästan dragerade påskägg. Så då, de här fick ju massa olika färger. Oh my gosh! Jag tar vit. Nej, jag tar inte vit. Jag tar inte. Jag tycker de här är goda. Det smakar kokos. Jag gillar inte de här. Där var tummen ner. Den får tummen ner. Och du då, Cooper? De har tummen ner, men de smakar som en godis jag har ätit förut. Ja, de här brukar väl bli kvar i påskäggen, men jag tycker de var goda. Och nu är det slut. Nu är det slut. Hina du som är tittar om mig. Ja, det är slut. Precis som Krusen sjunger så fint här. Det är slut. Vi har provat allting nu. Ja! Tyckte ni om den här videon så ge oss en tumme upp. Mm. Kommentera med vilket är ditt favoritpåskgodis. Hej då! Hej då!